Jag heter Louise och jag är trainee på Svevia. Innan jag började på Svevia så bodde jag i Malmö och jobbade inom handels. Jag pluggade sedan högskoleingenjör i Lund med inriktning byggteknik, väg- och trafikteknik. Och jag hamnade här. Vart är det där då? Jo, det är Linköping på driften här. Det jag tycker om med att ha börjat jobba på driften och så som vi jobbar, det är att man känner att vi är verkligen en samhällsnytta. På sommaren så ser vi till att vägen är säker på så vis att vi klipper sidorna av vägen för att alla ska kunna ha en bra sikt och se ett djur innan det hoppar upp på vägen till exempel, eller ha bra sikt genom kurvorna. På vintern så ser vi också till att det är snö och isfritt på de flesta större vägar och även att det ska vara så halt på de mindre vägarna. Och jag tycker att det är kul att vi faktiskt gör något för trafikanternas säkerhet. Nu har vi hoppat in här på mitt kontor. Här ägnar jag också en stor del av min tid, inte bara ute i projekten utan vi sitter även här och planerar mycket av projekten vi ska göra och gör utifrån de digitala och tekniska verktyg som vi har här. Bland annat så sitter vi just nu när det börjar bli vinter och kollar på prognoserna om vi behöver salta eller utföra några åtgärder på vägarna för att hålla dem säkra. Sitter också just nu och ruttoptimerar faktiskt för nya områden som vi kalkylerar om vi ska ta hem och drifta. Så det är spännande. Nu är vi i Ljusfallshammar och här bakom mig så håller de på att laga en slänt som håller på att rasa. De har satt gabioner här innan och kommit så långt så att nu så håller de på att bygga upp slänten igen så att vi kan sätta asfalt här igen och laga allting. Så att vägen kan fungera som den ska igen. Som man kan förstå det så är det oerhört brett där vi gör. Och därför är det väldigt skönt att ha en handledare och mentor med på den här resan så att så att man kan få stöd i alla olika processer och allt som vi gör. Eftersom att det är så mycket man ska lära sig. Ja, nu har vi kommit fram till min handledare, Gustav Lindström som står här. Hej, precis, jag är Louise handledare. Och det innebär är att jag handleder och hjälper dig att komma igång med de olika sakerna som du ska göra under trainee-programmet på CV. Då. Så jag håller på med både små och stora projekt och då har varit min roll är att se till att du kommer in så bra som möjligt och få testa på allt möjligt och lära dig det och se och hitta din roll i Svevia. Och se så att du kan lära dig och komma in på samma sätt som jag själv gjorde en gång i tiden. Du har ju också varit trainee en gång. Ja, men det är det som är kul med trainee-programmet att man faktiskt får testa allting och se vad det är man gillar för någonting. Mm. Och så med driften som att det är så brett att man verkligen får testa alla delar från att man kalkylerar på ett driftområde till att man faktiskt tagit hem det till att liksom planera vinteråkare, liksom hela den processen till att liksom bara få vardagsjobbet med vägservice att funka. Tack för att ni har kollat idag. Jag hoppas att det här gett en bättre inblick i hur det kan vara att vara trainee på driften i alla fall här på Svevia. Tack för oss och hejdå! Hejdå!